Kanada har just avslutat sin pressträff och en hel del handlar om hur Sverige ska hantera pressen och om ni eventuellt är favoriter efter vad ni har presterat hittills i turneringen. Hur ser du på den typen av snack så här inför matchen? Ja, det tyder på att de lägger väldigt mycket fokus på oss, och det är väl bara bra om de kan lägga mycket fokus på oss, för vi kommer fokusera på det vi ska göra och våran gameplan och det vi ska göra på matchen, och det är så vi har varit framgångsrika hittills. Är det möjligt att ens vara favoriter mot Kanada i Kanada? Ja, min åsikt på det är ju att man inte kan vara det. De är väl favoriter när turneringen startar, och varför skulle de inte vara det på hemmaplan i en semi mot oss också, utan jag tror det bara är att de vill bara skjuta över lite på oss. Man har pratat mycket om de här första 10 minuterna också i matchen, så kommer att vara kritiska med bra tryck antagligen och full fart. Hur hanterar man det på bästa sätt? Nej, vi kommer att gå tillbaka lite till hösten när vi slog dem, och jag tror att det var vi som gick ut väldigt hårt på de första 10, och jag tror vi hade en 2-0-ledning ganska tidigt i den matchen, så att vi kommer nog blicka tillbaka lite och kolla lite vad vi gjorde bra i den matchen för att kunna göra det på bästa sätt. Är det nu vi ska få se vikten av er seniorrutin och att det finns spelare som har varit med och spelat på hög nivå? Jag hoppas det. Vi har ju ganska mycket seniorrutin i den här truppen, och det är väl nu vi verkligen måste ta fram den och visa att vi har den i truppen också och sådär. Så att, ja, absolut.